omvärlden behöver göra är att söka stärka den svagare parten helt enkelt. Och det var det som var Sveriges målsättning. Sverige har också ett annat instrument, och det är biståndet, att man arbetar med det svenska biståndet för att försöka bygga samhällsinstitutioner för infrastruktur, rättsväsende och så vidare. Sen har ju inte den här strategin varit framgångsrik eftersom Sverige är en liten och ensam aktör. Men jag tror att om man ska göra någon slags bedömning av vad det bästa Sverige kan göra, så är det att fortsätta den strategin och vara uthållig och försöka få med sig andra länder i EU på den linjen. Sen tänkte jag bara också och jag skulle vilja höra om du vill göra en liten analys av det israeliska valet, för att jag tror väldigt mycket, eftersom situationen ser ut som den gör det, och alla som har rest på Västbanken under den senare tid. Jag var första gången jag var i Palestina var 1989, och då blev jag djupt förskräckt över hur palestiniernas liv och situation var helt begränsade. Sen har jag varit där många gånger. Det är väl bara att vi köpte väl här då? Ja, jag skulle säga.